Ja. Hur ska du klara att lägga av själv? Hur ska du klara det utan problem? Mamma har jättemycket drogsug just nu. Jag ska trappa ner pillerna. Ska alltså, jag? Vi vill inte ha telefonsamtal. Nej. Där du är död. Jag tänkte komma och lägga in mig hos er ikväll. Jag klarar inte av att tända av själv. Jag föddes ju påtänd. Jag var abstinent på amfetamin för min mamma knarkade hela tiden i magen. Hon kom som en ängel från himlen till mig. Jag trodde aldrig jag skulle träffa någon som Fredrik. Och han får mig att vilja vara en bättre person. Men håller Fredrik och Mona-Lisa sig bara drogfria så är det okej. Okay. Annars så har de inget boende här. Alltså, jag tänker inte sova här inne. Kan du sluta snälla på mig? Jag tänker inte lyssna på mig nu. Jävla nu lyssnar du på mig. Ta varje dag. Nej. Kronan med grinnen, sluta. Vi kan inte ha ett sjukt tillsammans igen. För då kommer vi dö bägge två. Jag har inte varit mamma på ett par år. Jag har bara släppt allting. Ja, men det är det med kärnfamilj. Kunna lyckas med det. Det är en dröm. Jag måste hitta tillbaka till min egen styrka.